Take care, Forrests. He's dead. Nice medic. Gotta go, short two, he's dead. Fan, kapten, det var fan länge sen jag såg den online. Oh. Och det blir ju såhär Twitch Master liksom, spelar massa coola spel. Har skott från fyra. De kommer fortfarande ganska hårt från oss här. Yeah, I got one. Oh, artillery. Artillery, get out of here. Ha, fucking kuit. Lilla kuk. Vi ska börja tappa folk här nu som fan. Tio. Kappar vi fortfarande? Oh, ja. Vidaröppningen 200. Nice. Hur nära är ni då? För det är hett som fan här. 10%. Tack, han är död. Bort. 220, dör han. 220 typ, ja. Nice. Nice. Ja, men vad fan, precis när jag kommer fram så dör jag! Han är beredd där, sin hand brukar vara. Är det på taket också? 250. Ja, radion är inte på taket.
börja knappa polisen. Ska vara på taket där. Här, det är det. Aj, han sköt med fötterna. Sydväst. Det var en hub här, det är en hub. Ja. Kolla sydväst. Det var inte alltid på kapp. Kolla, massbarn på kampan. Andra MG död. Tack. Alla döda, pusha in, pusha in. Jag håller på att blöda ut. Kan spana nu. Ja, hubben är blockad. Fan. Ja, jo, men de kunde spana in en sekund. Nu kan de göra det. Jag spelar upp ett tomt vapen. Bra. Bradley sprängde mig bitar alltså. Action. Fan, Toker, du har ju ingen kit. Vad händer? Vi såg ni att radion var på taket här uppe? Har jag inget kit? Mm. Riflarna? Jag har inte sett något. Nej, det visar att de har kit för mig alltså. Ja, men jag har ammo bag och allting. Wow. Bradley verkar röra sig in. Radion är vid vatten. Ja. Aj. Whoop, en död. Så. Strike.
faktiskt, norr södra sidan. Nej, har vi en rifle med en ammo bag här eller? Toker? Det är klart jag har. Nej, nu fanns det. Snyggt. Men helvete, du lämnar en. Om han hinner flytta sig nu. Jag ska gå och sno av guns och köjer också om de svänger hitåt, men det tror jag. Alltså den här RPG-shoten som är en uppifad version av RPG-26an, det är ingen. Ja, det stödde. Men vi har ju ingen Main Street just nu. Jag vet inte vad det är. Han rör sig. Jag kommer precis missa. Fuck. Okay, got fucked. Yep. Jag är stor i mörk.